till kanalen nu. Så där. Jag tänker mig bara här innan vi kickar igång videon. Liksom själva huvudämnet, så ska jag ta och tipsa er om lite feta kläder. Ja, ni kan det liksom bli samma grej som alltid, att jag ska visa lite kläder. Och det här är ett samarbete med Junkyard. Och koden KAMI15 ger er 15% rabatt vid köp över 500 kronor. Och det här gäller inte på rea och deals. Och om ni undrar hur länge koden gäller, så gäller den från och med idag 7 dagar framöver. Men all info står i beskrivningen. Och ursäkta för kaoset som kanske syns här nu i bakgrunden, men jag är bara inte personen som kallar städa och sånt där innan att jag ska filma. För att det här är verkligheten, det är så det är. Det är lite kaos här hemma här nu, det är det. Vi flyttar snart och det är annat som händer och... Ja, men det är bara så som det är. Första plagget kan ju faktiskt bli det här. De här byxorna som jag har på mig just nu. Jag har även på mig dem i videon som ni kommer se här. Nu när vi sover i skolan då alltså. Och det är bara ett par helt vanliga svarta Adidas byxor. Väldigt cleana. Det finns inte sådär jättemycket att säga om dem. Om jag hade fått välja det nu så hade jag valt en lite mindre storlek än vad jag har tagit. Jag har tagit S. De har väldigt stora i midjan, men det går ändå an. Jag kan ju bara knyta till det. Och då funkar de jättebra. Det tycker de allra mest med de här byxorna är att de är slittade här nere. Så snyggt, alltså så nice verkligen när man har typ, nu har jag inte gjort så mycket utan mig själv just idag här. Om man har feta strumpor till exempel eller bara feta skor, alltså då det syns. Så det blir en annan grej än om det bara är helt stängt här, ni kan den. Den här t-shirten är också från Junkyard, om ni vill veta, men det hör inte till det här samarbetet. Och det här plagget, alltså jag dog när jag, det var faktiskt inte just det här plagget som gjorde att jag föll. Det är nämligen, det här skulle jag vilja säga att det är som ett set, men man får ändå köpa dem separat och det är då byxor som hör till som jag ville ha egentligen, men de tog slut i min storlek innan jag hann få hem dem. Så jag valde tröjan istället, så tänker jag med att jag kanske nästa samarbete då får chansen att få hem byxorna. För de var helt sinnessjuka. Jag tänker typ ha det här på ett event. För jag går ju på så jävla mycket event. Man är ju alltid bjuden på alla event och fan vad kul det var på Rockbjörne. Ni ser ju, alltså det här är ju någonting helt sinnessjukt. Vill jag ändå säga, det är ju liksom fire. Oh, så coolt och genomskinligt. Och det, jag kan ju slänga på den här nu även om att det inte alls passar till min outfit just nu. Men det är bara mest då alltså för att ni ska se hur den sitter och så här. Lite detaljer, det är bara som en vanlig skjorta fast att det är det här lite annorlunda tyget. Även den här t-shirten hade jag på mig till de här byxorna nu i videon som ni kommer se. Den är jättesmaskig, jag har ju faktiskt börjat bli den grej som är ny med mig faktiskt. Att jag har, ja, nu ska vi inte prata om det för länge. Men jag är en person, och det tror inte jag... Eller hur ska folk veta det, men fun fact om mig är att jag angående kläder, jag älskar kläder och det är något som är väldigt viktigt för mig. Och när jag var yngre än vad jag är nu, alltså när jag var typ kanske 15, då började jag verkligen tänka mycket på hur jag klär mig och sådär. Och då var det viktigt för mig att jag skulle se cool ut. Att jag gick upp på morgonen och tänkte, vad ska jag ta på mig idag för att jag ska se cool ut? Och så är det inte längre, men nu har det bara ändrats lite mer till att istället för att tänka hur ska jag se cool ut, så tänker jag, hur ska jag se lite extra ut? Hur ska jag... Jag kan inte beskriva hur ska jag... Jag vill alltid ha den här outfiten som är lite extra varje dag. Och det är faktiskt ganska ansträngande att ha den känslan. Så jag har börjat träna med mig själv på att komma över det. För att går jag upp en dag och jag inte hittar den här perfekta outfiten, då är min dag förstörd. Och det skämtar jag inte ens om. Och det har bara att göra med mycket liksom, typ att man jobbar med de här sociala medierna. Och man ska vara så jävla snygg hela tiden. Och om folk kommer fram och vill ta bild så vill man ju vara... Man vill inte se ut som en sleten råtta, man vill inte det. Men jag tror bara inte på att det behöver vara så. Alltså så här, så jag har bara bestämt mig för att jag ska börja experimentera mer med min stil just med färger. Så mitt nya tankesätt angående kläder är att jag bara ska fortsätta klicka hem kläder bara som jag tycker är feta. Men sen hur jag stylar dem, hur jag sätter på mig dem, det behöver jag inte tänka så mycket över. Jag orkar faktiskt inte det. Bara ta det här tycker jag är snyggt, det här tycker jag är snyggt, sätt på mig det. Och så behöver jag inte tänka så mycket mer, för jag orkar inte förstöra mina dagar med det. Till exempel det här, alltså det är ju väldigt ett färgglatt, eller ja, färgglatt, men det är ändå en grön t-shirt. Jag älskar verkligen den här, den är så fet. Och så har den svarta kontrastsömmar som ni ser. Här har vi en nästan likadan t-shirt. Det är samma princip fast det är då annan färg som ni ser. Och det här är verkligen ett plagg som jag inte hade klickat hem tidigare. Fast förut var det väldigt bara för svart och vitt och grått. Så, men nu vill jag börja bli lite mer crazy så. Men ingenting som ni kommer tänka ut. Och tillbaka kommer bara rädda mig på morgonen. Ja, det är skitsamma. Hur nice! Alltså jag älskar den här, det här har jag dock inte använt än. Men den är ju så fräsch i färgen, jag älskar den. Speciellt om man typ, alltså verkligen när det är en sån här färg så är det nice om man typ har samma färg på strumporna typ, eller samma färg på en keps, eller det blir verkligen nice. Det bara är som att om man börjar använda kläder med mer färg istället för bara svart, då blir det automatiskt en bara fet outfit väldigt lätt, anser jag. Och det är typ det som har varit tricket för mig med att komma över det här som jag pratade om. Här har vi en jacka som är faktiskt, den har också den här neongröna färgen inuti, så det är fett snyggt, och det jag tänkt mig att man kan matcha den här jackan med den här t-shirten då. Väldigt lång i den här, så att ni ser kanske inte hela nu. Men ni kan tänka er här att den är helt
Alltså helt fantastisk. Jag älskar de här sömmarna. Här så kan man knäppa till det. Den här, de är väldigt tunga de här som sitter här på. Så att de hänger starkt neråt. Så man kan liksom knyta till dem där om man vill ha den lite mer figursydd. Eller om man bara vill släppa lös den helt. Så den bara är helt straight. Fickor här. Och den är bara väldigt nice. Så mysigt material. Och så den här färgen på insidan. Sinnessjukt. Men den allra bästa jackan då som jag har fått hem i det här samarbetet är den här goingen. Kolla in den här goingen. Alltså man kan ju inte tycka om den här. Så len, ni förstår ni kanske. Det är som päls, den här goa pälsen. Och färgen och mönstret. Och liksom den bara talar så mycket för sig själv. Man kan ju ha på sig en jättetråkig outfit egentligen. Slänger man på den här, då är det liksom fixat. Ingen luva på den här, utan den har sån här krage. Och sen verkar det faktiskt som att jag har blivit fett inne med fleecetröjor. Och jag tycker det är en fantastisk trend som har börjat. Alltså det måste bli en trend som börjar komma. För jag ser det här överallt, speciellt inne på Junkyard. Om ni inte gillar just denna men ändå vill ha en fet fleece, så kan ni gå in och titta, för de har jättemycket. Alltså verkligen olika färger och olika liksom så här. Men det är alltid den här principen med att man kan öppna och stänga här. Och tycker jag är riktigt nice. Och så har den här sömmen rakt över där. Och så bara den här färgen. Helt sjuk. Och jag anser ju inte att bara för att det är en fleecetröja att det liksom automatiskt står i ett plagg som man måste ha typ i skogen. Det har jag inte tänkt. Men när jag klickar hem den här så tänkte jag faktiskt på att jag ska ha denna till de här byxorna. För ni ser här, jag ska visa det här då först. Här på så har den ett blått märke. Ja. Och då kan man bli lite spacead då. Och då tar man ut det därifrån så och stoppar ner det i byxorna. När det kommer till att planera outfit. Förstår ni vad jag menar? Varför inte då bara ha ett par blåa byxor? Det matchar ju liksom. Det är sådana små detaljer som gör att man ser att man ändå har tänkt igenom det. Även om att neongrönt och blått kanske inte är den bästa kombinationen. Men ni ser ju här när ni sitter ihop. Det ser jättebra ut. Jag tycker inte att man ska vara så rädd liksom. Det alltså, handlar bara om att rocka. Allting handlar om att rocka. Här har vi dem. Helt fantastiska. Typ lite så här friluftsbyxor skulle jag vara. Eller det är ju inte det. Det är ju inte det. Men det känns lite så. Jag får den känslan typ av mönstret och hela bara fickorna och... Oj, nu har jag inte stängt riktigt alla knapparna här, men titta! Det här är där svinnice, eller? Det här är verkligen ett plagg som jag trodde inte om mig själv att jag skulle klicka hem det här någonsin. Alltså just för färgen då. Men jag älskar dem, de är riktigt nice. Och här nere kan man även spänna till. Om man vill att de ska vara lite mer tajta runt foten. Vi har ett par likadana byxor här, fast de är svarta. Så att ni ser att de sitter alltså på samma sätt som de jag har på mig just nu. Fast de är helt svarta. Jag älskar dem. Och det här är också... Här hade jag väl kanske önskat igen lite grann då att jag var lite större ner till. För att de sitter som en smäck på modellen. Och det var det som jag drömde om som skulle göra på mig. Jag kan ju ha dem. Men de sitter bara så snyggt på modellen. Och det är inte, alltså jag är väldigt smal. Så jag är säker på att om du diggar de här byxorna så kommer de sitta på, som en smäck på det. För jag älskar hur de är sydda. Typ det här. Ni ser ju stjärten där till exempel. Det här gör att man får en jättefin stjärt vill jag säga. Typ lite ridbyxor. Hallå eller? Så coolt. Och sen har vi här till sist då. En väska. Väskar är ju egentligen aldrig så här jättesnyggt när det inte är någonting i den. Men det är bara som en påse så här. Som man viker upp. Så. Och så stoppar man ner här. Det finns liksom ingen dragkedja eller så. Och så det här sjuka bandet till. Det här kan man även ta av, det här bandet. Och så kan man sätta fast den på andra väskor. Om man vill. Så det är helt enkelt allting för den här lilla klädtipshalen då. Om ni blir intresserade av någonting av det här så finns ju som vanligt alltid då länkarna till alla plagg i beskrivningen. Så att nu kickar vi igång den här videon, tänker jag. Ja, men låt oss kicka igång det här vänlivet nu då för en gångs skull, va? Nej, jag skulle inte riktigt ändå, inte så. Men man får ju värma upp liksom, ni förstår ju nog det också. Vänlivet då, för er som inte vet vad jag menar med det, är att vi planerar ju, jag och Nikolaj, i framtiden typ, vi planerar ju nästa sommar då, att då ska vi köpa oss en van eller husbil, för att se lite hur det blir, och så ska vi bo i den då alltså. Och jag är fett taggad på det, jag älskar den här typen av, alltså det här typet av liv, att man bor så här, alltså det är ju asnice. Speciellt när man är en person som... älskar miljöbyte och sånt. Nu ringer Murre här. Jag vet faktiskt inte svar när du tappar jag tråden. Murre? Kan jag lägga av nu Murre? Ja, titta nu kommer de här, det är perfekt. Vad fan, det räcker med en madrass. Ja. Kan man inte vika den för då blir det ändå så jävla ojämnt där nere under. Ja, just det. För sätena. Så, exakt. Hej! Hej, Anton! Jag har gjort en sån här video tidigare på kanalen, men då sov vi ju alltså i BMW:n. Och det var väldigt uppskattat av någon anledning. Alltså jag hade inte så mycket fokus egentligen på det i den videon jag kommer ihåg. Men nu har jag tänkt mig att den här videon liksom ska bara handla om det. Att vi den här gången egentligen skulle sova i Clion, min bil. Men Clion är på sjukhuset. Så det får bli Skodan då istället. Nikos bil alltså. Vi ska åka till Linköping. Det är Linköping. Fan, glöm alltid bort på det. Jo, Linköping. Studio S då alltså. Jag ska gadda mig. Det ska Nico också. Och då tänker vi att efter det så bara ställer vi bilen någonstans och sover i Skodan. Har jag lämnat dig där ute i regnet? Va? Oj, Anton. Kom med då, Anton.
Hej. Åh, jag är så fucking fitta jag. Ja, men hoppa in då om du tycker det är kallt. Hoppa in då här då. Så. Sen får jag ju mina idéer för mig liksom. Jag vet inte riktigt varför, men jag har tänkt mig att jag ska dela upp den här videon och tatueringsvideon. Så ni får inte se min gadd i den här videon. Kanske lite sådär typ. Men jag vill ha lite mer fokus på gadden i en annan video. För det är en väldigt speciell gadd. Så jag kommer göra dem som två separata. Så det här är liksom bara en sån här sova i skolan video. Liksom vi ska bara mysa. Och jag ser fram emot det som fan. Jag kanske borde gå typ och hjälpa till. Eller ska jag bara sitta här och göra nära? Kommentera nedan. Kan man ta bort den där fläpen tror du? Den här ja? Ja. Ja, det kan vi göra. Kanske man inte behöver göra nu, men jag tänker bara sen när vi ska ja, sova. Vi kan vara här, jag kan vara kvar i nästa kulla. Ja. Oh, oh, oh. Vad sa du? Det går bra med bara ett däck eller? Ja. Vi blir bara för knöligt annars, vi inte tar för mycket plats. Alltså hur mysigt, gör det här där hemma. Alltså bara liksom för att göra någonting nytt någon jävla gång här i livet. Kanske ska ta och slänga bak grejerna här, det är ju inte världens största bil. Men det är det som är helt mysiga med det. Klion är ju inte direkt större. Det är skitbra eller? Ja. Fan vad mysigt. Skitmysigt. Så bara åker vi sen då efter gaddarna och så ställer vi oss på någonstans. Ja. Och det är faktiskt jävligt gött för klockan är ändå rätt mycket nu. Men vi, och det är ändå en bit liksom att åka. Men vi behöver liksom inte oroa sen för att vi kommer stanna på studion för länge. Och att det är för långt att åka hem sen mitt i natten. För vi ska ju bara sova här. Ja, för det är så det har varit på denna gången att vi är såhär, ah shit, det är klockan 11. Måste åka nu som hemma klockan 2:30 liksom. Men det problemet har vi inte idag. Oj, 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 åka finbilen, Skoda. Vi har åkt en bit faktiskt. Vi bara tänkte byta förare nu och Nico in och köper snus. Alltså jag är så taggad på att gadda med här nu senare. Det blir så spännande, jag tänker bara att... Vad fan i helvete startar jag mig själv för? Ja. Ursäkta er, men vi ses helt enkelt på studion. Hej, hej. Ja, nu kommer vi bara garva bara för att ni är fyllt. Ska vi berätta? Ja. Vad fan, jag tog upp kameran och bara så här, slängde på ett smile och bara... Ja, då har vi bytt chaufför här! Ja, fan som man säger, men det finns bara ett sätt att säga det. Ja, jag körde för fort. Vad börjar nu? 4000 i böter och antagligen indraget körkort. Nej, indraget för 12 timmar. Alltså, jag tror ju att jag körde alldeles för fort. Jag ser inte hur fort jag körde. Men jag fick 4000 i böter och jag har hoppat uppe, men jag tror att jag kommer få indraget körkort. Bättre att tänka så, du vet, som om man glad i alla fall inte. Vi är ändå på väg, vi stoppat oss för att göra det vi ska. Fan alltså. Jag har körkort i typ lite mer än ett år, alltså typ ett år och två veckor typ. Fortfarande på prövotiden liksom. Fan! Helvete! Det var så stor. Fan vad. Alltså det gör så jävla ont. Tycker du att det är läge när jag håller på så här nu när jag har legat och gråtit och... Okej, okay, shit vad gött. Jag trodde precis att jag verkligen inte skulle hinna till bilen innan de stängde det här garaget. Det är ändå fett många som verkligen leker med de sista minuterna. Fattar nu liksom om det här var vårat hem hela tiden. Goals? Alltså, Anton, du hade också älskat det. Det kan du inte förneka. Godkänt. Ah, ni vet det där är verkligen, ah, mina naglar. Det går typ inte ta ut sitt kort från sådana där automater med naglar. Så ja, nu ska vi hämta Nico. Han är nämligen kvar på studion för att han inte riktigt är färdig med sin gadd. Det enda jag hittade nu som var öppet, alltså klockan är ju 12 typ. Jag vet inte, jag sa det? Ja. Jag tänker om du vill ha lite mat, Anton. Det verkar som att jag precis såg lamporna släckas. Hur knackar man på oss på sån här? Så då, jag vet inte riktigt vart vi är, men vi har hittat ett ställe här. Alltså hur mysigt, så. Jag tänker mig Anton, du kan ju ta och kissa lite så innan och så. Alltså innan vi ska gå och lägga oss då, ska fixa ordning med här nu. Det är så spännande tycker jag att sova på så här konstiga sätt och se dagen efter hur man har sovit. Anton, du är fett taggad på det också, eller hur? Ja, jag vet det. Fan, du vet jag är kissenördig. Alltså. Anton bara, what the fuck?
Hopp in. Ja. Åh, vad mysigt han står. Fan vad mysigt. Och det ser fett mysigt ut. Ja, det blir mysigt, men det var lite mycket ljus här. Så nu sitter jag i Kallinge här. Nu ska vi köra det fast på, jag såg precis andra sidan vägen bara. Så fanns det annan ställe. Jag tror man kan stå där i det. Åh, oh, det är så mysigt att det här är vänlivet, vad tycker du om det? Alltså att man, det står att man får inte köra in, men man får gärna med om man har tillstånd. Bara sitta ställa där nere som inte är så den här lamporna då. Där nere? Mm. Nej, jag tänker det är ändå bra här. Vi kanske inte hittar någon annan ställe. Hur har du sovit? Jag har sovit jävligt bra faktiskt. Bara att jag... Min höft gör lite ont. Gör den? Ja. Under natten så har jag ändå så här listat ut hur jag ska göra för att ligga rakt. Jag har typ legat så här långt upp så jag kan ligga rakt med benen. För att man fick lite flipp där efter ett tag och hela tiden ligga böjt. Och in under varandra och så här typ. Men jag har faktiskt sovit bra. Jag bara vaknat till typ för att jag ska fixa en annan position. Mm. Ja, men precis. Liksom att man vaknar och den kliver typ 9:30. Det är rätt bra tycker jag. Det är 9:30. Mm. Ja, visst är det mysigt att du var vaknat upp i naturen. Va? Ja. Mycket Anton va? Bara öppna upp och så. Vad känner man doften av naturen? Det är så fucking gött så jag vill inte ens ha mat. Jag bara ligger och chilla. With gas? Yes. Mineral water with bubble, you mean? Bubbles? Bubbles, see. Yeah, this is bubbles. Ah, this is. But no, it's, it no citrus. No taste? No. Naturel. Here. Ja, då har ni sett videon. Det var allting jag filmade. Jag avslutar inte för det som jag sa, att det är lite kaos i livet och så här nu. Kaos i livet. Nu det hörde mig den här dagen. Jag pallar inte sitta och dra upp några detaljer om det, men... Hoppas ni tyckte om videon. Tryck på like i så fall.